Nu kommer vi prata mer om regression eftersom vi tidigare har pratat om linjär regression där vi då anpassar en linjär graf till en mängd mätpunkter. Det vill säga en linjär funktion som är formen y lika med ax plus b. Men det är ju inte den enda funktionen som vi arbetar med. Utan vi kan även anpassa andra sorters grafer än en linjär. Exempelvis så har vi arbetat med andra gradfunktioner, det vill säga kvadratiska modeller. Och den på allmän form är y lika med ax i kvadrat plus bx plus c. Så man kan även göra en anpassning till en andra gradfunktion. Vi har arbetat med exponentialfunktioner. Och då har vi det på form y lika med a gånger b upphöjt till x. Eftersom variabeln är i exponenten så har vi en exponentialfunktion. Vanligtvis så brukar vi beteckna den här konstanten som c, det vill säga startvärdet för x är 0. Och den här konstanten brukar vi beteckna som förändringsfaktorn. Men i det här fallet så kan vi då namnge de här konstanterna precis hur vi vill. De betyder fortfarande samma sak. Och sen så har vi då arbetat med potensfunktioner. Och det är på form y lika med a gånger x upphöjt till b där variabeln x nu är i basen. Och alla de här fyra funktionerna finns i miniräknaren. Om man ska göra en regression. Det innebär att om vi går in på stat och går på kalk, på calculation. Så har vi då linjär regression av nummer 4, står linreg. Andra gradsfunktion, då har vi på nummer 5, det står quadreg. Quad betyder quadratic, vilket innebär kvadratisk. En andra gradsfunktion kan vi säga att det används när man behöver en kvadratisk modell. Sen har vi exponentialfunktion. Då kan vi behöva gå ner lite. Till nummer 0, det står expreg. Där har vi den. Och slutligen potens. Funktion. Det har vi på nummer A. Där vi har följande som betyder power för potens. Så nu ska vi ta ett exempel där vi inte ska använda oss av linjär regression. Utan vi har följande. Att stoppsträckan beror av hastigheten. Det vill säga beror på vad man har för hastighet så kommer det påverka vilken stoppsträcka man har. Och det här kan då beskrivas som en kvadratisk modell. Det vill säga en andra grads funktion. Och eftersom stoppsträckan beror av hastigheten så kan vi beteckna y som stoppsträckan och x som hastigheten. Och då har vi ett antal mätvärden här. Där vi har v för hastighet som är mätt i kilometer per timme. Och vi har s för stoppsträcka som är mätt i meter. Så det innebär att har vi en hastighet av 20 km per timme så får vi en stoppsträcka på 9 meter. Har vi en hastighet på 40 km per timme så får vi en stoppsträcka på 22 meter. Och så vidare. Och det här vill vi nu skriva en modell av. Det vill säga vi vill teckna ett uttryck på följande sätt. Och då ska vi använda den här eftersom vi pratar om en kvadratisk modell. Så vi vill ju bestämma konstanten a, b och c. Och det ska vi då använda oss av miniräknaren till våran hjälp. Eftersom vi ska göra en regression på en andra grads funktion. Och det första vi ska göra är ju då att lägga in våra x-värden. Hastigheten är våra x-värden. Och stoppsträckan är våra y-värden i två listor. Precis som vi gjorde när vi använde oss av linjär regression. Förfarandesätt är precis samma sak. Så vi går in på stat. Vi går på edit. Och under L1, lista 1, kommer jag lägga in hastigheten. Det vill säga x-värdena. Och nu har jag gjort det. Utan vi missar ett värde. Det är viktigt att vi får med alla värden.
Och det kan vi enkelt se, det står en sexa där. Det innebär att det här är sjätte värdet och vi ser att vi ska ha sex stycken. Och kommer vi på lista två, det ska vara y-värden. Och då matar vi in dem i den ordning som de står. Eftersom varje x-värde är förknippat med varje y-värde, så då måste man ha dem i rätt ordning. Sen går vi på stat och så går vi in på calculation. Och sen går vi då ner till quadreg, eftersom det var för kvadratiska modeller. Trycker vi enter där så kommer den upp och då ska vi ange listan med våra x-värden L1 och listan med våra y-värden L2. Och trycker enter. Och då ser vi att här kommer det upp vilken funktion vi har, eftersom vi har en andra grads funktion. Ax i kvadrat plus bx plus c. Och här kommer då konstanten a upp, så vi vet att den är ungefär 0,06. Och här har vi konstanten b som är ungefär 0,31. Och c som är 0. Och då kan vi skriva ner att y är då lika med, och så ser vi att a 0,0061 om vi vill avrunda det till två värdesiffror. X i kvadrat plus och konstanten b 0,31x plus c som då är 0. Och nu har vi då anpassa en andra grads funktion till de här mätvärdena. Vilket innebär att om vi exempelvis skulle vilja veta vad är stoppsträckan om man kör 90 km/h. Ja, det kan vi ju inte se utifrån de här värdesiffrorna. Men vi har ju våran funktion. Och vet att stoppsträckan y beror av hastigheten. Och i det här fallet om hastigheten är 90 km/h. Ja, då använder vi oss av den här modellen. Och sätter in 90 istället för x. Det vill säga vi får 0,0061 gånger 90 i kvadrat. Och sen har vi plus 0,31, multiplicerat med 90. Och då får vi fram ungefär 77 meter. Det vill säga, har vi en hastighet av 90 km/h så blir stoppsträckan 77 meter. Och nu spelar det ingen roll, vi kan ju välja vilken hastighet vi vill. Eftersom vi har en modell som beskriver den. Och det har vi då fått fram med hjälp av regression för en kvadratisk modell. Och som vi ser så fungerar det precis på samma sätt för en linjär modell när man använder miniräknaren. Vi måste skriva in våra mätvärden i listor och sen gör vi en regression som är lämplig. I det här fallet var en andra grads funktion. Men det skulle kunna ha varit en exponential funktion och då innebär det att vi istället för gå på nummer 5, kvadreg, går ner på nummer 0, expreg. Om det var det som vi skulle vilja anpassa till. Hade varit en potensfunktion, ja då hade vi gått till en power reg och anpassat det då. För om det hade varit en power reg, då kommer det precis på samma sätt och så matar man in x-värdena och y-värden. Precis på samma sätt som både vid en linjär regression och när vi har haft en andra grads funktion.